I det här avsnittet av Jaktlust fortsätter vi vårt äventyr i Sydafrika tillsammans med våra guider Stefan Bengtsson och Sofia Hammarskjöld från Scandinavian Pro Hunters. Ett litet hanhjul, en ettåring, den i mitten. Impalerna är väldigt mycket som doven. Ja. Alltså i sitt sätt, hur de lever i flockarna, vad de äter, allting står väldigt, väldigt mycket som, som doven. Det är ett otroligt vackert djur. Är det bara hanhjulen där som har horn? Ja, riktigt. Mm. Men de är så många. Det finns så väldigt mycket impaler överallt, så därför är det inte så där attraktivt, om man säger så. Utan nu. Men hade det inte funnits så många av dem som det gör, då hade det ju varit, tror jag, ett av de mest eftertraktade djuren. Alltså, för de är så otroligt vackra. Ja. Man ser en riktigt stor impala. Väldigt fina horn. Ja, det är väldigt fina liksom, överhuvudtaget. Väldigt vackra. Sådär, nu var vi framme till ett område som vi ska smyga av. Vi har en bra vind här. Vi ska söka sig genom en dalgång så upp mot bergen här. Och här finns det framförallt springbok, bläsbok, impala och sådana gräsätare. Så vi ska försöka oss på det här. Det ska vara bra läge. Det är alltid intressant och spännande att komma ut i världen och uppleva annan natur och andra jaktformer framförallt än det som vi har här hemma. Under dagens jakt har vi inte direkt några mål efter något specifikt viltslag, utan går med på öppna sinnen och vaksam blick ut i terrängen. Men vi vet att det finns gott om både springbok, wildebeest och bläsbok i området. Ja, det är vackert. Men detta är som sagt typiskt område både för bläsboken och wildebeesten, men då även springboken som vi ska försöka ta och hålla. Men med denna vinden och alltihop, den är inte helt perfekt, så tänkte jag att istället för att fortsätta ner över dalen, så tänkte jag att vi, om vi går ner upp över den bergskammen och går neråt det hållet istället, så kan vi ställa på med vinden så ser kan vi att det ligger. Det är mitt i vintern här i Sydafrika. Det är lite småkyligt och kraftigt blåst. Det får till följd att vi får söka djuren i någon lämplig gryta där de känner sig trygga och har lä. På andra sidan höjden öppnar sig en enorm dalgång och kanske det här viltet står för stunden. Det är relativt öppen terräng och det är absolut inte någon boskapsfarm vi jagar i, utan ett område på nästan 250 000 hektar. Och djuren, de är mycket vaksamma. Red Heart Beast. Ett stort handjur långt till vänster. Resonerat vilka djur vi ska jaga, så är det dels då några som är typiska för området här, som lika så, om vi säger som hartbisten, det är sån där rent trofémässigt, det hittar du riktigt bra i Namibia, oryxen lika så, och de är väldigt typiska för Namibia, de finns ju här också för den delen, men när man går efter riktigt bra troféer och sånt där, brukar man hitta dem i Namibia. Vackra djur. Väldigt vackra, väldigt vackra. Koantilop på svenska heter det. Koantilop. Och denna arten, alltså det finns flera olika typer av hartebeest och sesebi, det är samma familj som de heter. Om du tittar på dem så har de en väldigt grov boparti. Mm. Och det är de snabbaste utav antilop-rasen av dessa. Alltså de olika hartebeest-typerna av sesebi, det är de som är snabbast på savannen. Hondjur är de lite mer brunaktiga i. Ja, precis. Och sen har de rätt så mycket klenare horn också. Ja, precis. Det syns. Ja. Men som du sa ju där direkt, där vid det första gången, blir det de första gångerna du ser dem, ändå kan du se direkt vilka som har hanhjulet, även om de har horn båda. Men det är liksom lite mer så. Det är maskulina också. Helt riktigt. Ja, kul.
Handkikaren är ett måste. Det är faktiskt min bästa jaktkamrat vid den här jaktformen. Och det är inte fel om den har en avståndsmätare. När det är öppen terräng och stora vidder är det ofta lite lurigt att bedöma avstånd. Men vilt finns det gott om. Och att få möta nya viltarter är speciellt för en hemmajägare från Svedala. Plötsligt får vi syn på en grupp med springbockar. Nu gäller det att ta det försiktigt och försöka använda de få träd som finns för att dölja sig. Som sagt, bara för att det finns gott om vilt så betyder inte det att det är lätt. Vi är på viltets hemmaplan nu. Nu har vi fått syn på en annan av Sydafrikas invånare, bläsbocken. Samma regel här som i pyschjakten hemma. Vindriktningen är A och O. Det gäller verkligen också att planera sin ansmygning, allt efter vind och terräng. Gruppen med bläsbockar står högt och har god översyn över terrängen. Här blir vi också tvungna att smyga rätt över en större öppen yta. Det finns helt enkelt inte några träd eller buskar att gömma sig bakom. Det gäller i sådana här fall att inte förflytta sig i sidled, utan att så att säga gå rakt på målet, precis som man gör vid toppjakten på exempelvis tjäder och orre. Man får också stanna upp vid jämna mellanrum för att förvisa sig om att djuren behåller sitt lugn. Här är vi inte heller ute efter något speciellt trofédjur. Och jag är i ärlighetens namn inte så intresserad av just troféer heller. Jag vill ha jaktupplevelse och spänning.
tyst utav dem. Stefan har nu spanat in ett lämpligt avskjutningsdjur. Så nu gäller det att invänta rätt läge. Slipper den i busken. Jag har en buske mitt framför här. Ja, just det. Och den som står ännu längre till höger, det är den som är skjutbar. Okej, okay. Måste jag ändra om lite. Ja, där är jag nu. Ja, jag ser det. Man kommer inte djuren direkt nära. Det här är ganska långt håll, så det gäller att få kontroll på andningen innan skottet går. Även om det givetvis underlättar en hel del med benstöd. Hur är det? Gött. Tjusig guidning. Det var en spännande handsmygning, Stefan. Ja, det där. Ja, kul. Jag trodde faktiskt inte det skulle gå så pass bra i och med att de stod ju rätt så högt upp. Och vi pratade om att innan att det bästa hade ju varit att gå runt och komma ovanifrån. Men i och med vinden inte passade så ja, fick vi prova från detta håll. Och sen värstade de oss lite. Det märkte så att de visste att det var någonting. Det var någonting, ja. Va? Men som sagt, det vi hade som fördel är att det var inte så låg utan det var lite halvhögre träd. Ja. Som vi kunde använda som ha mellan oss och, ja. Och djuren hela tiden. Och likaså att i och med de betade så flyttade de sig, så ibland var de lite bak buskarna. Och där det då var lite öppnare kunde vi avancera ytterligare ja. Lite. Så att... Det är lite toppfågel i axansmygningen, rak linje mot absolut, träd till träd absolut. Utan att gå för mycket zigzag liksom. Ja, ja. De är inte så vansinnigt känsliga för ljud och sånt här nere efter djuren. Utan det är ju lukten givetvis men även ögonen då. Mm. Det är det som gör att de som flyr helt enkelt. Men, nej, det var en fantastiskt bra och riktigt bra skott också. Ja, kul, kul pysche. Tjusigt. Ja, bra. Då ska vi gå upp och titta, så vi gå upp och titta på djuret såklart. Och sen så ska vi kolla lite grann hur de är uppbyggda. Nu är de precis likadant uppbyggda som vårt klövvilt där hemma. Men vi ska göra en uttagning så man får känna lite andra dofter och lite sånt där. Det är alltid intressant. Tip topp. Fina de är. Ja, det så ligger hon är helt rätt för att ta ur, så det är perfekt. Ja. Vi ska titta lite på det här, för det här är ju rena gräsätare. De är som får, sa du Stefan. Ja, det är riktigt. Så att... Även om vi har jagat avskjutningsdjur då, så finns det ju... Dels kan du skjuta dessa då för mycket billigare penning än vad man gör normalt om det hade varit handjur. Vi hade skjutit troféer. Ja. Men jag menar att du får ju ändå mycket fina troféer du kan ta med hem. Ja, och det är inte bara, du får ju du lika bra jaktupplevelse, så absolut. Det har ingen betydelse. Men dels har du både horn på många av hondjuren här nere som jagar som avskjutningsdjur. Men framförallt väljer många att ta och behålla skinnet också. Ja. Och breda det och få som en, ja, som en matta eller hängande över en stol eller något, va? Absolut. Så även om man jagar avskjutningsdjur så får man ju ändå några fina troféer man kan tycker ta med hem. En sån här tycker du man ska ta trofén då eller ska man ta... Då gör man det man kallar European mount, alltså vanlig kokskalle på en sån. Ja, precis. Och sen behåller hela skinnet som en matta. Okej, men det är okej att jag tar ur den så får du skinnet. Absolut, precis som vanligt. Ja, precis. En hedlig mora funkar i alla lägen, i alla länder. Och finns i alla länder. Oh, vad spännande. Ska jag hålla upp den? Det går skitbra där. Allting är precis som vanligt. Det var lite mer när man tror att magmunnen är färdig så var det lite kvar som var väldigt, väldigt löst faktiskt. Ja, som tur är som ni ser så har jag tre bärare med mig när jag är ute på jakt och det är väldigt bekvämt. Nej då, så här fraktas det ner så det är inte bara att lämna det på något sätt och hämta några motorcyklar utan nu ska det fraktas ner ända ner till när vi har bilen och det är en bit. Så vi får turas om. Jag börjar med det här. Sydafrika har som sagt ett fantastiskt djurliv och det är verkligen en upplevelse att besöka det här vackra landet. Men här finns givetvis inte bara fyrbenta viltarter. Nej, landet hyser en rad intressanta fågelarter och nu ska vi bege oss ut på gåsjakt.
some of stuff down, programs and that. Or are you driving down? We'll bring myself and rockets if we bring down yourself. Driving or walking? Där nere sitter gässen som vi ska jaga. Och eftersom de redan sitter där så kan vi inte jaga dem. Det kommer fler in förhoppningsvis. Vi ska stå i vassen här och vara gömda av den helt enkelt. Sen ska vi skjuta dem på inflom för de ska ner och beta här på gräset. Förmodar vi i alla fall. Vi får se, det ändras lite grann undan för undan. Det beror på hur det ser ut. Om planen går i lås från start eller inte. Först skulle vi sitta i ett gömsle men nu är det vassen som gäller. Men det ska nog bli hur bra som helst. Och så har vi tillgång nu till radio så vi får ju veta då när gässen kommer in så sitter bara en yrkesjägare och ropar på radio när det är dags. Så det får bli ett hjälpmedel vid denna jaktform idag. Vädret är ju kanske inte optimalt för gåsjakt som man ju förknippar med mulet och lågt i tak. Idag har vi raka motsatsen. Med det så ser vi om vi ska flytta hit eller om vi ska flytta sedan. För vi har ju hela detta bältet att röra oss här på nu va? Absolut. Så gör vi. Det blir kanon. Det ordnar sig. Det ordnar sig. Och ska vi bara ha en stol och bra med skott med oss, Lasse? Skott har vi här. Ja. För de vänder ju över där fint där vi är va? Ja. De kommer ju, det är att de tar ju, kommer ju gå in i medvind och så tar de ett varv och så förhoppningsvis går de mot bulvanerna. Perfekt, perfekt. Ja. Much better. Ja. Okej. Just to block us on that side. Ja. Ja. Nu ska vi jaga dels det som heter spurwing geese. Det är de största som har här nere. Det är en svart gås som har broddar typ på armbågen här vid. Som de använder att slåss med. Så har man en som är skadad till exempel så ställer de sig nästan, du vet, som en... Ja. Ja, ilsken kanada gås. Ja, precis. Ska ställa sig upp och sova. Ja. Och sedan har vi de mindre som heter nilgåsen, Egyptian geese. Som är otroligt färggranna. Så det är de som vi kommer till att ha här. Ja. Sen kan det vara att det även kommer till att sträcka över någon and eller något sånt här, det vet vi inte. Ja, och en annan pälhörn också. Ja. Men primärt spurwing och Egyptian geese. Och primärt så hoppas vi att de går som alltid, kommer de med medvind, går och vänder upp mot bulvanbilden och ska slå framför här. Det är tanken. Sen det får vi tanken. Se. Ja. Så ser de här bulvanerna ut. Typ kanadagås storlek på de här. Och de här gässen som kommer förhoppningsvis komma in här, de är något tyngre än kanadagässen. Vi får se. Och vi sätter dem lite mer rakt upp mot bilarna där vi. Vi bygger väl banbilden ungefär som hemma. En spanare lite ifrån. Sen gör vi två bilder, Stefan och jag. Så att vi hoppas då att gässen ska gå in och landa mellan de här två bulvanbilderna. Och sen kommer vi sitta i det här diket framför vassen. Det känns som det är optimalt. Som sagt, vi lägger ut bulvanbilden ungefär som hemma. Men vår guide vill också prova en ny egengjord uppfinning. First time I'm doing this. First time? Yeah. What kind of bird is this? Egyptian goose. Yeah. Doesn't matter if it moves. Oh, yeah, no, I should actually move a bit. Do you hear me, Rocky? Push the Guinness. Yeah, I hear. Yeah. Very good. We're gonna try push the Guinness. Yeah. And then we might try to disturb the geese on the lake. Okay. Okay. Get them coming. Get them in the sky. Yeah, sure. Jag har de grova ettorna, kör jag på. Ja, men då, det gör nog jag med det. Om du tror på det så då kör vi. Är det blå eller röda? Det är båda delar. Okej. Vi behöver inte vänta speciellt länge innan de första fåglarna kommer. Vänta, lågt ner. Ja, jag ser det. Nu svänger den. Vänta. Det var lite långt var det. Kom för det. Nej. Jo då. Nu strax. Bra! Härligt! Men gärna får dra fram på den. Efter den. Va? Springer du efter den? Han sticker ut i vattnet den. Ja, vad ska jag göra? Skitbra skjutet. De här mixade fågeljakterna. Det är svårslaget. Det är
just den här variationen av olika jaktmetoder. Där har vi en and. Ja, just det. Och den här mixade jakten där vi då både har duvjakten där vi skjuter större mängd skott, stora mängder fågel, till det här otroligt vackra skådespelet vi har haft med stående fågelhundsjakten i den miljön. Mm. Inte några mängder skott, men otroligt vackert och svårskjuten fågel i, ja, den här vinden. Absolut. Till och nu sitta då i ett nästan ja, i kanten på en sjö här och skjuta gäss. Det blir inte bättre än så. Nej. Allt vildfågel. Precis som du säger, man kan inte garantera att det blir så mycket skott eller så, men det blir precis lite lagom. Det kommer in och det räcker. Ja, det är jättefint. Ja. Nu ser jag gå ner som fan. Som vanligt när det gäller gås eller duvjakten hemma så använder vi de skjutna fåglarna som extra bulvaner. Ju fler bulvaner, desto bättre. Men vår jaktvärlds uppfinning bestämmer vi oss för att plocka ner efter ett tag. Fåglarna viker, det kanske inte beror på det, men man måste prova något. Tror du den stör? Va? Stör den? Den här tror vi stör. Det vet vi ju inte än, men det får vi se. Det kan vara så, det är en ny uppfinning det här, men det kan vara så att vi har lite otur att vi inte har något gärde bakom oss, att de ändå har svårt att slå i en sån här kant. Vi får se. Så, Thomas. Wow, härligt. Teamwork. Härligt, härligt. Satt den. Men det är långt alltså. De... och speciellt när man sitter i ett gömsle och tittar så här. Och sen när man tycker att man ska trycka. Då är de för långt bort. Då viker absolut, de åt sidan absolut. Istället. Då är man helt borta. Ja. Ja, vi flyttar oss nu för de verkar flyga in bättre. Och slår jävligt dåligt för bulvanbilden. Ja, då tar vi dem på infloget istället. Absolut. Vid fågeljakt, eller jakt på det mesta faktiskt, så får man alltid vara öppen för att ändra sig om man ser att det man planerat inte stämmer. Det är mer regel än undantag. Det är bra! Nej, de är ju gömsligt. Ja, ja. Tänk på att de är där borta till vänster, gubbarna. Slår nej, de fy fan, dra åt helvete. Det var väl ändå inte nödvändigt, va? Vad händer nu, Thomas? Nu händer det som brukar hända när man flyttar sig. Då slår de där vi satt innan. Ja, då får vi fan när man går tillbaka, alltså. Bra, Lasse. Härligt! Snyggt! Ja, jag är i sving. Ja, du är i toppform. Det är ju inte att stå här ens en gång. Jo. Jag tänkte att jag ska vänta till nu har skötet. Ja, jag kände nog direkt att det inte varit bra. As soon as you guys left there. Yes, we saw it. Yeah. But six or eight just decoyed straight in and just like sat in front of myself and said it was waving to them. Like, why didn't they leave us a gun? Exactly. We let them search, we said let's just leave those live decoys and they sat there and then we chased them away. It's been a rut. This is their flight. Yeah, we decided to do so because they didn't want to really to go in for the decoys. Yes. So we decided that instead that we take them when they're coming in here. Absolutely. Because we are so close to the edge, so it's difficult to get them those 10 meter extra that we need actually. But they've been shooting some good birds over here. Is Rocky telling you when they're coming? Oh yeah. Oh, okay. Yes. Okay. So that's what I was hoping because then you know they're coming behind. Yeah, you for sure, for sure. Nej. Den
Jag slutar skjuta. Ja. Nej, det var för långt, det var för långt för mig. Ni stod så bra till där så det var perfekt. Lasse kanske mer. Vilken kickskjutning. Ja, det var kick. Härligt, härligt. Jag tänkte att stå i 5 minuter till så lägger jag upp gässen så länge. Det var ett elakt skott. Ja. Det var ett elakt skott. Det var det. Stackaren. Ja. Var lugn. Det förtjänar du. Nej, men du är han dum med den jävla skiten. Ja. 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 Sen har jag i alla fall... Här har vi 2 stycken African Shelduck. Den övre honan som är mycket mer färggrann än vad handen är här under. Men African Shelduck... Fina fåglar. Väldigt fina fåglar. Och har vi en Egyptian geese. Den gås som är på storlek med våra vitkindade. Väldigt vacker fågel. Men det här var ju faktiskt in i helsike roligt. Alltså. Absolut. Ja. Och även om de inte 100% slog för bulvanbilen som de inte gjorde, beroende på att, som vi sa, att vi inte har något fält bakom oss, så var det ju bra ändå. Absolut. Vi fick in sträckgäs så ni fick bra skytte där borta. Absolut. Framförallt faktiskt. Ja. Ja, de kom ju väldigt fint över oss där. Ja. Faktiskt. Ja, det man kan säga som vi gjorde med det är ju alltid så med den här typen av jakt, att jakt, inte skytte. Mm. Utan det är ju det att man får ju hela tiden ändra planerna lite. Och det är klart att som vi stod till sist nu, när vi stod i den där lilla dikesvallen framför ledningen så den inte störde skytte och så. Ja. Det är där vi skulle stå hela tiden. Det skulle vi nog ha gjort. Använt bulvanbilden bara för fåglarna ska liksom få tryggheten. Ja. För vi såg ju det, vi misstänkte ju det från början att de skulle vilja gå in så och komma ner här. Och slå. Och sedan som sagt, får de så närmare gömslet, det blir för svårt alltså. Svårt. Och så blir de spooky. Och så vände de lite på lite för långa håll, va? Hade vi haft ett fält bakom oss så hade det gått bättre. Precis, de slog ju ner bakom. Ja, absolut. De gjorde ju med oss också där borta. De slog ju ner bakom här. Jo. Så hade vi gjort det som vi gjorde mot slutet. Mm. Att vi linade upp där istället från början. Så hade det ju säkert kunnat bli rätt mycket men mer. Som men som vi brukar säga hemma i Sverige. Om inte om hade funnits så hade kärringar skjutit älgen. Sydafrika är ett fantastiskt jaktland på många sätt. Men nu ska vi hem till mitt kök där Mannerström står redo för att laga ett allt vanligare matvilt, nämligen vildsvin. I takt med att vildsvinet ökar så har vi också en fantastisk möjlighet att nu kunna tillgodogöra oss det fantastiska kött som det bringar. För 10, 15, kanske 20 år sedan och ännu längre tillbaka så importerar man kött, och det gör man förvisso fortfarande i vårt avlånga land, men då köpte man kanske något vildsvin från öststaterna någonstans, och man fick en konstig smak på det här, och man fick också då i och med detta en stämpel på att vildsvinkött var oätligt. Man kanske fick något vildsvin som hade någon brunnsmak i sig och så vidare, och sen så har det hamnat väldigt långt ner på listan. Och trots nu att vildsvinet också är ett skadedjur och man måste bekämpa det med jakt naturligtvis för att kunna hålla skadorna mindre på, framförallt naturligtvis inom lantbruket, så är det ett fantastiskt gott kött. Och den här trenden med att det är ett otäckt och är oätbart kött, det måste vi naturligtvis genast ta bort, för det är det definitivt inte. Det är ett fantastiskt kött. Eller vad säger du, Leif, som har tillagat det? Det är bara att titta på den här biten. I det här fallet då ett innanlår från en gris som kanske vägde uttagen och klar 30 kilo. Det är mellan 30 och 40 kilo. Och jag tänkte göra rullader på det här faktiskt. Skiva tunt, banka kanske lite lätt. Kör lite äpplen, lite schalottenlök, banansalottenlök och så lite gott fläsk i. För att det är lite torrt också. Allt sånt här kött blir ju det. Va? Så att får jag lite grann späck i så blir det gott. Mm. Sen bryner vi det och häller på våran goda sky som vi har kokat. Och sen så... Ja, kanske lite enbärssås kanske. Mm, mm.
Det man kan säga om vildsvinet också, det kan vara bra att veta det såklart, att det kräver lite mer hantering av köttet, och det är för att man måste trikintesta det. Så det säger jag, oavsett om vildsvinet är väldigt, väldigt litet eller väldigt, väldigt stort, så ska man alltid trikintesta vildsvinet. Eftersom vildsvinet är en allätare och som äter i princip allting, så bär den på trikiner. Så att det är oerhört viktigt att man gör det här. Hur ofta får du tillbaka liksom påpekan om att det är trikiner i? Väldigt sällan, för jag tror folk också har blivit mycket duktigare på det här. Men det händer ett och annat fall, och det har ökat lite grann. Och det är en otäck sjukdom, så att bara man trikintestar, det kostar 100 kronor och det är absolut värt besväret och ekonomin. Ska vi säga här, skivar jag så här, jag sparar den här lite grann. Det här, vi ska ju göra färs också, va? Så att, titta. Så här lagom ungefär. Kan jag tänka mig att de här är 50-60 gram ungefär. Är du sugen? Man blir ju det. Två. Vildsvinet har ju en fördel kanske också, till skillnad från övrigt klövvilt, är att det är lite insprängt fett i det. Nu är det just inte det den här biten, ja, men så mycket, lite, men grann lite, grann är det, lite grann är det faktiskt. Alltså. Vilket man egentligen inte får av något annat klövvilt. Ja, kanske en älgbiff man kan få i lite insprängt av en fin älgko eller någonting, men annars så är det väldigt magert. Det här finns det lite... Banka det här lite grann så här. Det är bra när man bankar så här att man har sån här stenplatta som är lite stum. Eller hur? Ja, väldigt bra. Väldigt bra. Så, hur fint det är. Ja, det är så vackert. Jag gillar sånt här kött. Jag gillar att laga vilt överhuvudtaget. Hur tycker du generellt det ser ut idag på restaurangerna? Har viltköttet ökat om vi går tillbaka kanske 10 år i tiden så att säga? Ja, tillgängligheten för oss kockar och krogar har ju ökat. Jag vet, du säljer ju kopiösa mängder med kött tillräckligt. Till? Framförallt restaurang då? Ja, till restaurang. Så. Jag är så glad att jag har en sån här kniv. Det här är Leifs laxkniv alltså, eller hur? Det är min egen laxkniv, ska jag veta. Så är det också, ja. Så är det. Den kan man använda till både det ena och det andra, till exempel skära fläsk. Ja, och det här fläsket är ju perfekt. Lite lätt rimmat, stå torrsaltat fläsk, ganska stor gris. Det här kan man ju också ta själva sidfläsket ifrån vildsvinet och använda. Eller hur? Oh ja. Vi gör ju ofta att utav de lite större grisarna så gör vi ju sidfläsk naturligtvis utav dem. De yngre djuren är det ju väldigt svårt, för det blir nästan ingenting, men de lite äldre grisarna. Ja. Och det är också en gammal myt som vi ska ta död på. Man säger så här att vildsvin över 50 kilo slaktvikt är i princip inte bra som föda, men de är helt fantastiska. Och dessutom, när man får ett vildsvin som är lite större, då kan man ju få ut de riktiga styckdetaljerna, vilket är svårt när man får en yngre gris. Va? Vad är gränsen då? Det känner du egentligen när du går fram till ett vildsvin du har skjutit, då känner du den stanken på ganska långt håll egentligen. Ja. Det vildsvinet, det är ingenting att ta rätt på överhuvudtaget. Nej. Däremot så ska man vara betydligt mer noggrann vid passningen. Det är där oftast felet sitter. Att man passar på ett felaktigt sätt och får kanske urin på köttet och sånt. Och då blir inte det köttet riktigt bra. Så passningen är oerhört viktig. Så just för att få den här råvaran så handlar det om att från skott till gryta, och det är verkligen i det här fallet så är det från skott till gryta. Allt måste vara bra. Så där, Thomas. Ja. Då ska vi se. Då lägger vi fram de här så här, snyggt. Man ska jobba så här systematiskt som man gör på krogen då. Ska vi se. Så. Då tar vi en sån här liten skiva fläsk på. Nej, vi gör så här först faktiskt. Jag tar min eminenta viltkrydda här, som jag har gjort i ordning. Så ska vi gå in på sen. Så krydda lite grann så. Eller hur? Jajamän, det måste vi. Sen när vi har gjort det färdigt så lägger vi på den där. Så. Du vet, det här blir ju supergott med det här. Ja, jag får lite sälta från det här fläsket också. Jag gillar fläsk överhuvudtaget. Det gör du med. Det gör ju alla kvar. En liten charlottenlöksbit i kan vi ta. Tycker jag. Kan man steka i och för sig den här löken om man vill. Men det vill inte jag, utan jag. Den är ju så mild och god den där. Ja, hade man nu haft lite ansjovisfilé skulle man kunna ha lagt.
Lite senap skulle man kunna lägga i. Men jag tycker i det här fallet så räcker det så här. Mm. Sen drar vi ihop dem. Och ansjovisen där, då blir det ju lite extra sälta i det. Ja, det är alltid gott med ansjovis i. Mm. Alltså. Det är fint. Ja. Är det nu tandpetarna kommer in? Det är nu tandpetarna kommer in. Och då ska man inte ha med mentol, men det har du redan förstått. Fan, jag köpte ju tandtråd. Tandtråd! Ja, den är bra. Det kan man faktiskt ha. I värsta fall, tandtråd skulle man kunna ha. Mm. För då kan man ju ta och binda den med det. Jag vet, jag hade en faster en gång i tiden. Hon satt och sydde koldolmar. Mm. Med tråd, det skulle vara snyggt som tusan. Det gjorde min farmor med. Ja, hon sydde ihop det. Jajamensan. Jag jobbade en gång i bank i ska vi se här. Jo, det var det faktiskt. Jag var i Singapore var det. Kinesiska kockarna, de gjorde minikoldolmar. Mm-hmm. Som vi hade beställt. Vi skulle ha svensk smörgåsbord. Ja. Och då satt de och band ihop dem med strimmer av purjolök. Man gjorde till och med en liten rosett. Mm. Ovanpå. Och den följde ihop totalt där vi bräserade sen. Ja. Jag tror över ett man kom ner och skulle visitera vad Lallerstedt och jag hade åstadkommit. Mm. Så var han mäkta imponerad av de här rosetterna på koldolmen. Okej. Okay. Det såg ut som små. De var betydligt mindre än de här kanske. Ja. Jaha, vad gör du nu då? Jo, jag tänkte göra så här. Mm. Att jag tänkte göra lite sån här viltkrydda. Torkad eller färsk rosmarin. Mm. Tar vi. Inte för mycket för då klibbar det. Lite enbär. Mm. Och det här är en sån här vanlig kaffekvarn eller sånt där. Ja. Men jag använder den här alltid till att göra sån här kryddblandning. Mm. Så tar jag lite vitpeppar så. Och så kör vi ihop det här va. Salt har du i det också. Vi kan ta lite salt i också. Vill du ha flings som ja, det går bra. Ja, det är bra. Mm. Ja. Ett sån här kvarn är roligare att jobba med än en sån där kryddkvarn som man håller på med. Ja, ja. Oftast så trillar den där lilla mutten på golvet helt under spisen. Så kör vi ihop det här. Det går ju dessutom i blixtens hastighet och får det där. Ja, alltså det här kan man ju göra i ordning. Varsågod. Ljuvlig doft. Ja, visst är det. Ljuvlig doft. Så. Mm. Thomas, då ska vi ta. Då har vi lite så här krydda inuti och lite grann utanpå. Mm. Mm. Så. Kan en fond koka för länge igen? Ja. Det kan den. Och framförallt så kan den koka för hårt. Mm. Den här fonden som är här nu, den ska sjuda. Den ska aldrig koka en fond, fiskfond eller skaldjursfond eller vad det är för länge. Det här är ju, här har vi, ta en sked. Mm. Kära vän, ta en sked och så smaka av här nu. Får du känna på grejer. Titta, funkar. Så. Ja, jag provar. Smaka där nu. Ja. Får du känna på grejer. Mm. Det är som en konsumé. Det smakar vilt, det smakar helt skog. Och lite god och fet och mysig så. Ja. Mm. Fantastiskt gott. Tänk att gå med ut i skogen i en termos istället för kaffe och sitta och dricka det där med en ostbacka. Ja. Och det är buljong från lite samlade ben med grönsaker och lite svamp. Vi har egentligen haft all möjliga ben. När vi styckade och förberedde så har vi liksom brynt det där med grönsaker, lite svamp, lite färska örter och sen har vi... Sen har vi stått här och puttat. Sen har vi stått och skjuta. När de är brynta och klara, tänker hela på buljong. Och sen får de bräsera lite grann i buljongen. Ja. Och det här kommer att gå ganska fort. För det är ett väldigt mört och fint kött. Vad ska man ha för tillbehör till dessa tycker du? Jag hade inte tänkt att göra gräddsås först, men jag tror att det blir väldigt bra att göra gräddsås här i. Alltså. Du gör ju alltihopa. Du får den bräsera kokat om den är i det här. Sen tänker jag precis innan när jag har sillat av såsen. Mm. Så tänker jag strössla i lite lingon. Yes. Färska lingon. Mm. Mm. That's it. Ja, nu blir man hungrig igen. Det är märkligt här. Äppelcidervinäger. Ja.
Jag tycker den här buljongen blev så ohyggligt god alltså. Det var, ja, ja, fantastiskt. Det var helt suverän. Vilka, alltså, det är ju därför man många gånger får frågan på restaurang. Så här, hur kan ni ha så goda såser om man nu har goda såser på restaurang, vilket man ska ha. Så, så får man ju då, ja, det är ju det att man har buljongbas på vilt, kyckling, fisk och så, skaldjur och allting. Och så reducerar man ner det här bara, precis som jag kommer göra nu. Jag tycker det är roligt att göra det på riktigt vis. Ja, men det är klart. Sen kan man förstärka om man vill med lite grann en buljongtärning då och då. Mm. Herregud. Det finns ju kockar som säger att han använder aldrig sånt och det är klart att det är... Jag brukar säga det, så jag ser det på hyllorna så att just man använder så mycket sånt. Men det har väl det här så att det är så färggranna burkar så du ska få lite färg i köket. Ja, precis. Eller hur? Ja. Nu häller vi på lite buljong här. Nu häller vi på lite buljong, ja. Då ska de här få bräsera. Mm. Eller hur? Jajamän. Sätter vi på locket. Så där. För då kan vi gå ut i skogen och plocka svamp under tiden. Får den stå och gosa sig. Ja, men då gör jag det. Så hörs vi sen. Ja. Ja. Vad ska du plocka för svamp? Karl Johan som inte har kommit. Ja, det är underbart. Karl Johan svamp är fint. Nu lyfter jag på locket här. Ja. Oh. Och låter de här puttra lite grann. Och nu vill jag att de ska puttra så att jag får reducerat ner såsen. Mm. Så där, kära Thomas. Tack, kära Leif. Då är våra rullader klara. Vad skönt, jag är hungrig nu. Då ska vi bara ta och lyfta över några stycken här. Tar jag bort de här tandpetarna. Ja, det gör jag. Vi diskar dem sen och bara... Jag säger det. Det är inte personalen. Ja. Nej. Rårörda lingon eller frusna lingon. Mm. Lagom. Få lite bäska också. Mm. Och lite syra. Det blir fint. Va? Ja, det blir fint det. Och så har du varit och stängt av där. Ja, jag tänkte det. Ifall jag inte skulle ha råd med gas. Så, lite lingongräddsås på. Så. Får vi lite färg? Ja. Som sagt, fantasin är fri. Vi koncentrerar oss ju här på viltrecepten, viltet som mat, helt enkelt. Köttet. Ja. Men det går bra med vad som. Potatiskaka, pressad potatis, kokt potatis. Så någonting, mjölig potatis. Bara kokt mjölig potatis som suger upp såsen. Vill jag ha grönsaker till? Rotsaker, morötter och så vidare. Vill jag ha varmt, va? Mm. Du ska inte räcka på oss grönsallad på det här nu. Det är ju katastrof. Ja, det tar vi om något annat. Och där gör vi fel alltså. Där vi garnerar varm mat på lunchrestauranger och så vidare. Eller vräker på en massa sallad ovanpå varmrätten. Liksom. Ja, nej. Det är ungefär som lägga ris alla malta på julbordet högst upp. Ja. På lutfisk är ingen bra grej. Den kombinationen låter inte så, det är så fantastisk. Ja, tack.